Tingsrätten dömer ut sig själv. Viktiga mål finns inte med. Och kväll. Ja, tingsrätten i Stockholm knäar under den ständigt ökande arbetsbördan. Personalen är på gränsen till att ge upp och varna för att rättssäkerheten hotas. På 2 år har antalet rättsliga tvister mellan företag eller privatpersoner ökat med mer än 30%. Och för första gången hinner nu inte Stockholms tingsrätt med. Efter varje arbetsdag ligger det ännu mer arbete på domarnas bord. Det är nog en begynnande misströstan på det sättet att de flesta av oss hyser uppfattning att man ska klara förelagda arbetsuppgifter och tycker sig iaktta att det blir allt svårare. Flera advokater har ringt och klagat på väntetiderna i Stockholm, säger Svenska advokatsamfundet till ABC. Många företag har idag dålig ekonomi och riskerar konkurs om de inte i tid kan få pengar ur trilskande affärspartners. Det som ligger närmast i hands är att man försöker komma överens. Det kan ju vara så att fordringsägaren ger upp och säger att jag får ändå inte betalt. När det gäller mycket pengar så finns ju alternativet att anlita privata domare, skiljedomsinstitutet. Det finns ju också ett väldigt obehagligt alternativ, såsom att skicka ut personer som med hot om misshandel eller på något annat sätt försöker skaffa betalning. De flesta pengamålen överklagas till Svea hovrätt, där antalet mål ökat i samma takt. Idag så är det inställt i den här sessionssalen, men normalt så har man så dåligt med plats att ärendena i framtiden riskerar att bli fördröjda ytterligare. Vi måste ju enligt lag klara av de häktade på viss tid. Och eftersom vi inte har resurser fullt ut så kommer ju tvistemålen att försenas. För att något skynda på i sin ända av Stockholms tingsrätt begärt mer pengar utan något större hopp om att få dem. Och få domare tror att de orkar mer övertid redan när gränsen nådd. Risken för att resultatet inte blir det bästa blir självfallet större. Betyder det att du ibland är osäker? Det betyder kanske att jag ibland stannar vid en undersökning eller kontroll av en viss omfattning där jag tidigare skulle ha lagt ner mer arbete. Med traditionella svingar och råsopar inleddes budgetdebatten idag i Stockholms stadshus. Utanför demonstrerade komvuxelever mot det borgerliga budgetförslaget att skrota 5 000 utbildningsplatser. Huka er i bänkarna, gubbar och tanter. Ropen skallade när arga komvuxelever marscherade mot stadshuset i morse för att få politikerna att lyssna. Vad säger ni i kommunen? Bättre än en parkbänk än en skolbänk? Eleverna hoppas nu att de 200 miljoner som vuxenutbildningen fick i regeringens andra sparpaket blir räddningen. Trots att inte ens skolborgarrådet vet hur det ska gå till. Jag tror inte de kan sitta och ljuga folk rakt upp i ansiktet om att de ska satsa 10 miljarder på arbetsmarknadspolitiska åtgärder. Du litar på politikerna alltså? Egentligen inte, men vi sätter ju trycket och vi kommer att sätta ytterligare tryck om det inte händer någonting. Elevkåren kan tänka sig att gå så långt som att stämma Stockholms stad. Eleverna är mest av allt besvikna. Vad ska de göra då? De måste ju spara pengar. Ja, men då får man spara på andra saker som inte betyder så mycket, som barn och ungdom, fritids och skola och komvux överhuvudtaget. Den biten, tycker jag. Informera alla politiker ni ser om det. Vi måste göra något i alla fall. Antingen skriva på listor eller gå ut på gatan och skrika och säga något i alla fall. Och det är många elever som berörs av besparingarna. 5 000 platser ska bort, däribland sådana att det är invandrare och handikappade. Allison är synskadad elev på komvux Gullmarsplan. Till våren så blir det av med din utbildning alltså? Jag vet inte, men jag är rädd för det. Ja. Och då vet jag inte var jag ska ta vägen. Politikerna är mer närsynta än vad du är. Ja, verkligen. Det är självklart. Det är många liv som kan slås i spillror om sparförslaget om komvux går igenom. Hela 80-talet. Jag vill bli lärare på låg- och mellanstadiet. Jag kan aldrig bli lärare för att jag kommer inte att plugga vidare. Det är 1000 elever från min skola som ska bort. Hur känns det då när du har tagit lån? Och... Jag hade ett mål liksom. Det är... Min framtidstro, det har inte jag så mycket kvar. Jag har familj. Jag vet inte vad jag ska göra. Vi har alltså samma
Den budget som Stockholms fullmäktige ska besluta om för 1993 omsluter nästan 23 miljarder kronor. Hur en del av de pengarna ska användas är partierna så oeniga om att det tar tre långa dagar att diskutera. Hur det måste sparas när den borgerliga regeringen gjort livet surt för Stockholms borgerliga styre genom att minska statsbidragen. Något alternativ till den borgerliga majoritetens politik finns inte. Socialdemokraterna har ingen strategi. Det enda Mats Hulth och hans parti har att komma med är skattehöjningar. Det är ungefär lika originellt som gamla skivbekanta. Vi föreslår en skattehöjning på 40 öre. Erik Langby i Nacka. Han inser också läges allvar. Han föreslår också en skattehöjning. Så att när du med svepande formuleringar angriper socialdemokrater för skattehöjningspolitiken, så prata inte så högt så att det går över kommungränsen där borta. När Mats Hulth använder Erik Langby, hans tioöring, i debatten att jag, Mats, vi har alla våra svarta får i familjen. Ja, ordförande, det här svarta fåret är Erik Langby. Han har blivit vald till Moderaternas främste företrädare i regionen. Han är ordförande för kommunförbundets länsavdelning. En mycket tung och framträdande post för ett svart får, tycker jag. Skatten är i Stockholm något lägre än i kommuner i allmänhet. Och detta har inte lämnat Mats Hulth någon ro. Jag ska gärna säga att vem kan garantera att vi inte också i framtiden kan tvingas utnyttja också de sista tänkbara skattehöjningsmöjligheterna, den yttersta reserven. Men för Mats Hulth och Socialdemokraterna är detta den första, inte den sista åtgärden. Det borgerliga styret kommer att hålla skatten oförändrad i Stockholm nästa år, fast oppositionen vill höja för att slippa en del besparingar. Men ett sparförslag hade KDS hoppats få igenom med socialdemokratisk hjälp, nämligen sänkt partistöd. Vi i KDS, som har vant oss vid att finansiera vår verksamhet med basarer, lotter, kaffekokning och annat, blev förvånade när det största partiet med folkrörelsebakgrund inte kunde tänka sig en sån besparing. Jag vill därför föreslå Mats Hulth att vi nu gemensamt beslutar oss för att skära bort till exempel 1 miljon, eller varför inte 2 på partistödet. Vi kan ju lägga det till fryshuset. Då kan det användas för demokratisk fostran där. Den kroken nappade inte Socialdemokraterna på, i varje fall inte idag. Och hur det går för fryshuset får vi veta imorgon, när det bland annat ska beslutas hur fritidsnämndens pengar ska användas. I kväll gäller debatten hur bostadspolitiken och trafikpolitiken ska föras i Stockholm nästa år. Det beklagade stundtals dåliga ljudet. Och i den ekonomiska krisens Uppsala har de 4 största partierna enats om ett gemensamt budgetförslag. Den borgerliga kommunledningen får alltså Socialdemokraterna med sig på en svångremsbudget där detaljerna presenteras först imorgon. Nu har de första flyktingarna flyttat in i det tomma kontorshuset i Nacka. Omgivningens motvilja tycks övervunnen, och återigen så är det flyktingar som räddar en fastighetsägare på obestånd. Flådiga Nacka företagshus i Kummelbergets industriområde. En gång ett öde kontorshus. Nu en flyktingförläggning. Idag anlände ytterligare en busslast, så nu huserar ett 100-tal flyktingar här, framförallt från forna Jugoslavien. Hur går det att bo i ett kontor? Pa da, ovaj, to je, mislim da je predviđeno, najbolje rješenje bilo za samce, za ljude bez djece, ali organizacijom života može se i ovako. Männen sätter ihop möbler och kvinnorna organiserar lekar för barnen uppe på vinden. Sevko är konstnär och har fått ett litet överblivet rum som ateljé. Han ska så småningom dekorera väggarna nere i entréhallen. Är det lämpligt att ha flyktingförläggning i ett kontorshus? Lämpligt och lämpligt är ju väldigt svårt läge som vi var i somras när vi skaffade det här huset, va? Och då var vi i behov av 800 platser per vecka ungefär. Och därför måste man ju försöka att få fram dem. Idag är läget lite annorlunda, men eftersom nu det här var påbörjat och i ordning ställt, då använder vi det kontraktstiden ut i första hand. Det var för att klara ekonomin som ägaren Christer Johansson gjorde om sitt kontorshus till flyktingförläggning. Nu har ju regeringen då dragit ner på
Så att flyktingströmmen kommer ju minska. Ja. Hur ser du på det? Det kan ju bli problem för dig då kanske. Ja, men samtidigt så har ju då Invandrarverket sett till att de drar ner på stora kostnader på hotell och så vidare. Här har vi en låg kostnadsnivå. Så jag tror att vi kommer få god beläggning här. Protesterna mot förläggningen har främst kommit från företagarföreningen i området. Men många har ingenting emot det. Till exempel restaurang Nacka paviljongen. Men de har sin egen variant på att stänga ut flyktingar. För att komma in på diskoteket på helgerna ska man ha medlemskort. Det är för att skydda sina gäster, säger ägaren till ABC. Ett finskt lastfartyg kolliderade sent igår kväll med fyren Bellona Grund norr om Öregrund. Det 10 meter höga fyrtornet gick av strax ovan vattenlinjen och försvann ner i djupet. Fartyget kunde ta sig i hamn för egen maskin. Och så är frågan om det finns varg i Enköping. De här misstänkta vargspåren hittades i helgen i Salinge i norra Enköping. Och enligt experter kan det röra sig om en varg. Och i så fall ett ungdjur som blivit utstött från en flock i Värmland eller Jämtland. Och så har en ny svensk långfilm premiär ikväll. Min tjocke far heter den. Skriven av författaren, musikern med mera Magnus Nilsson. Och handlar om barndomens somrar i 50-talets Gnesta. Det är nästan som jag satt och skrev i morse att det var meningen att jag skulle levandegöra min far. Men inte att han skulle skriva upp i dödsriket. Den första gången jag skulle åka ut till Runtuna kyrka och titta på inspelningen. Så, kyrkporten där, så stod jag här och hälsade på alla. Alltså, och sen såg jag att Roffe Lassgård kom ut i kyrkporten, va? I kostym. Han, inte i tagning, va? Och det sa bara, alltså, jag vet inte vad som hände. Alltså, det fanns ingen som helst spärr. Det bara, jag skrek. Alltså, det var nästan förtvivlad. Alltså, det var så mycket. Alltså, det var, alltså, då så fick jag fram att nu vet jag vad den här filmen handlar om. På något sätt. Det handlar om min pappa och jag. Jag ger ett tips. Om du träffar en pudding, sitt aldrig med en dry martini innan de kommer. Om du behöver gå på muggen, skaka av den ordentligt. Jag känner så starkt när jag ser fotboll, i synnerhet IFK Norrköping. Då känner jag var jag kommer ifrån, på något sätt. Det är barndomen knackar på igen. Alltså, man ser, alltså det är fantastiskt. Utifrån det skriver jag. Men hallå, var tog han vägen? Han var ju här för en sekund sedan. Ja, visst. Var han här för bara några sekunder sedan? Nästan all idrott bygger på att man bara några sekunder innan var på ett annat ställe. Låt han få rasta av sig. Ja, visst. Jag förvånas över att han kan komma dit ner på bara några sekunder. Även förvåning ingår i idrott. Jag duschar. Det är också den här jord, alltså doft. Jag stegrar med en traktor. Och mössan blev ner och fastnade under bakdäcket. Va? Och då tänkte jag så här, jag blir aldrig den okej. Reporter Dan Sporong, nu är det din tur Per. Tack så mycket. Jag tänkte berätta att det drar förbi en varmfront nu under natten. Och efter den så är det betydligt mildare luft som strömmar in. Mot vad vi har blivit vana nu med de senaste dagarna. Det börjar snöa redan inom någon timme här i Stockholmsområdet och nederbörden sprider sig sedan vidare åt nordost. Övergår imorgon bitti allt mer i regn i takt med att temperaturen stiger upp över 0-gradersstrecket. Och det mesta av den här nederbörden den har dragit förbi sedan ungefär mitt på dagen imorgon, även om det kan dröja kvar något enstaka stänk av regn eller duggregn. Temperaturen mitt på dagen har stigit upp till cirka 5 grader. Det blir blåsigt med en frisk eller ute vid kusten tidvis hård vind. Och först fram på sena eftermiddagen så börjar molntäcket långsamt att spricka upp västerifrån. Trots det, en trevlig kväll och vi ses imorgon.